därför att avspänningarna var helt enorma. Hela Latramblas var avspänningen. Idag är det ljuset här, solen skiner över Barcelona och alla verkar vara i den där nästan lite testfulla. Samtidigt så kan man undra, är det här framtiden då? Eller handlar det om farliga experiment som kan skada livet? Ja, jag tycker man ska se den här tekniken är inte mer riskfylld än andra tekniker som man använder inom avel och växtförädling. Utan det är ju vad man får ut på slutet som avgör om det utgör någon risk eller inte. Och då får man ju bedöma de slutprodukten så att säga. Och det gör man också. Hur kommer det sig att det är så stor debatt om det här? Too close for comfort, please not again. Too close to know just when to say when. Be firm.